Vad är det som har hänt? Jag skulle behöva något smärtstillande. Alltså jag vågar inte ens tänka tanken på att det här är startskottet för ett nytt gängkrig. Känner du att allt i vårt liv handlar om jobben du inte fick, om din chef som du hatade? Din syster, Alex Beijer. Nu känns det som att du hotar mig. Min bror är advokat. Det är ingen hemlighet att han företräder personer som vi helst skulle vilja se inlåsta. Vad gjorde du i hans bil? Vi har jobbat ihop! Jag vill att du tar över utredningen. Vad har Alex gjort? Du är en jävligt bra polis helt enkelt. Jag vill att du kommer att jobba för mig.